Detta är den sanna berättelsen om två människoöden som utspelade sig för mer än 150 år sedan i Örkeljunga-trakten och vars ödesdrama fortfarande lever kvar i folkmun i vår tid. Jag föddes i en oäkta säng. Jag var i stort sett som de andra barnen, men jag var inte äkta. Är man inte äkta människa, så är man inte lika mycket värd som andra. Och det var min mors fel. Jag väntade på att djävulen skulle komma och ta sitt rov. Jag hade aldrig mött honom. Vissa påstod att det var min far. Efter mitt oroliga liv begravdes jag slutligen på kyrkogården i Örkeljunga. Jag fick ingen sten. Inget minnesmärke över mig. Nu vill jag berätta för er alla om mitt ödesmättade och av samhällssynen märkta levnadsöde. Den stora frågan för mig, som för alla andra. Vad jag någonsin älskar. Anna, du ska gifta dig med mig, det var du lovat. Du ljuger, Per. Men jag vågade gärna för Hannas skull. Gör nu inte något du ångrar. Jag ångrar aldrig någonting. Lugna ner dig. Lugna ner dig. I vår kyrka för att ta farväl av Hanna Pålsdotter. Född den 2 september 1847 i Tockarpssock. Död den 25 december 1868 i Örkeljungasock. Nu ska jag läsa för er från Ängelholms-tidningen. Redaktören där skrev den 29 december 1868. Så här stod det då i Ängelholms-tidningen. Mord. En älskare från Örkeljunga som nu jular i andra våningen av Grönholmska residentet i Ängelholm hade gångna julafton på eftermiddagen låtit sin kärleksglöd så elda sig att han med ett pistolskott dödade föremålet för sin ömma låga. Älskaren heter Per Pålsson och är 40 år gammal. Per Pålsson föddes den 16 september 1828. Hans mor Kersti var piga i byn Östra Tockarp och hans far var troligtvis en dräng som hette Paul. Paul hade ingen kontakt med Per. Vid denna tid föddes det 83 barn i Örkeljunga, men endast 4 var födda utanför äktenskapet. Som oäkting fick Per smeknamnet Kitte-Per efter sin mor Kittan. Just 1840-talet är intressant, för då kommer, förutom det med cellfängelset, då, en begynnande humanisering av inom kriminalvården eller fängelsevärlden. Folkskolestadgan 1842, det fanns tankar i tiden från upplysningstiden på 1700-talet och efter franska revolutionen i liberal riktning.
fattigvården ordnas upp så att socknarna får en skyldighet att hjälpa dem som är arbetsoförmögna. Hundra år tidigare kunde Paul och Kersti kunnat blivit dömda för sex utanför äktenskapet. Ja, till och med dömas till döden. 1810 avskaffades straffet för lömska läge, men bland folket i bygden fick de leva med skammen. Här, lille! Nu ska mor ut och arbeta, så lova mig att du stannar kvar inne. Du har feber fortfarande, så du får inte gå ut. Lova mig det. Och bry dig inte om vad de där kärringarna där ute säger. Stackars kittan, hon har det inte lätt. Hon har själv försatt sig i sin sits. Blev hon med en glut? Men hon ska väl vara glad att Zachrisson har tagit sig an henne, trots oäktingen. Hon visste ju följderna när hon släppte drängen till sig. Menar du att hon inte var med på det? Det är väl klart att hon var med på det, men det blev ett misstag och det skammen blev stor. Kersti, hon träffade Sven. De fick en son tillsammans, Johannes, Pers halvbror. De flyttade till ett litet torp i Lämmeshult och kunde förhållandevis väl försörja sig. Barnen i Lämmeshult var inte särskilt snälla mot Kitte Per, den oäkting som han var. Jaså, alltså kladdor av som du kunde vara så klipsk. Varför kommer du inte till skolan längre? Är du för dum för att lära dig något? Oj! Jag trampar visst på ett av dina djur. Är det hästarna? Det är grisar. Vadå? Det är grisar! Jaha. Slaktare. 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 Kitte Pelle, du ska få på den far och bror nu. Han är inte min far. Vem är din far då? Jag har ingen far. Det är klart du har en far. Eller tror du fortfarande på att du blir hittad i käret? Vet inte hur det blir till, Kitte Pelle. Sven, han söp en hel del. Han var inte speciellt snäll mot Kittepelle han heller. Sven och Kittepelle hade svårt att komma överens. När han var 9 år, då slängde Sven ut honom och han fick som barn klara sig bäst han kunde. Den är på tiden, pojk. Alldeles så slut. Då får jag musan här inne. Sätt den ner. De andra barnen är inte snälla mot mig. Det kan gnälla på Pelle. Får lära dig slå tillbaks. Du kanske skulle börja skolan igen. Va? Varför det? Men han är ju så duktig på att lära sig att läsa. Han skulle kunna lära sig att skriva oss. Det finns viktiga saker som man kan ta lära sig. Vet ut! Har du inte lärt att du ska hålla på din kant? Då har du mage att ta maten före far din. Du är inte min far! Shh. Det är nog ingen som vet vem din far kan vara. Jag undrar om inte det är Satan själv. Nej, Sven, snälla, Sven, nej!
att många tyckte illa om honom. Och jag tänkte mycket på det här, vilket samhälle han egentligen levde under på den här tiden. Så för då var det ju verkligen så att gemene man hade det bra. Det var bara 2 stycken eller 3 stycken som hade det väldigt, väldigt dåligt. Och Kersti, som hade fött den här oäktingen Per, de var ju en av dem som inte hade det så bra. Ja, Christian Paulsson, han var min fars gudfar. Sen Kitte Pelle som sådan, han var ju född som de sa oäkting, och han var ju verkligen synd om honom och hans mor också. Men ja, han hade ett brokigt liv verkligen, och han var ju kanske delvis skuld till det själv också, det är klart. Kyrkan hade ju fortfarande ett intresse av att slå vakt om 10 Guds bud och moraltillståndet inom folket. Så det försökte man ju hålla vakt vid, det som kallas för kyrkotukten. Man ville att folk skulle gå i kyrkan, man ville att folk skulle bete sig väl där. Man beivrade svordomar, man beivrade framförallt ett sexuellt liv som inte följde 10 Guds bud. Så kallat lönska läge och horsbrott och sådana där saker såg man strängt på och försökte beivra. Det skulle kunna spela in, det är inte någon självklarhet att den som var född utanför äktenskapet hamnade utanför samhället. För det var faktiskt, om man tittar i gamla kyrkoböcker, inte alls särskilt ovanligt med så kallade oäkta barn eller utomäktenskapliga barn. Men det kunde ju spela in. Kittepelle drev först omkring i bygden. Han uträttade olika småsysslor och fick bland annat jobba som hjälppojke hos smeden i Lämmeshult. Han stannade här bara en kort tid, för han trivdes förmodligen inte hos smeden. Han tvingades därefter åter till lösdriveri. När han var 10 år gammal hade han endast fått 7 veckors skolundervisning. Han hade lärt sig att läsa, men inte att skriva. 1844 bereddes Kittepelle till sin första nattvardsgång och räknades då som vuxen person. Kittepelle försökte livnära sig genom att sälja diverse saker. Främst sökte han sig till marknaderna runt om i bygden. När han hade det knapert ökade han på inkomsterna genom att tigga och stjäla. Han var 18 år då han första gången greps av länsman. Det stulna godset kunde vara skjortor, byxor eller stövlar. Varje gång han greps blev det böter. Men då han inte hade några pengar fick han fängelse på vatten och bröd. Kom och köp en borste. Kom och köp en borste. Dagens. Vill du ha en borste? Hej Paulsson, jag har varnat dig. Men nu är det så att jag måste ta in dig. Så vad rör man för fråga? Jag såg du tog någonting här nyss. Sen har man sett dig och dina kompisar. Spred pengar omkring på Gästgivargården i Östra Jocketunga. Jocklunga. Man har även sett dig. Du rysade och högljudda.
Varifrån kom pengarna? Så lugnt i kripans pappersbruk. Och knappast att det har gett dig så många riksdaler. Men man förstår ju att klara mig på väldigt lite. Du har även sålt matskedar och silverbägare på Magda de Ljungas skog. Var har du kommit ifrån? Om inte du har stulit dem? Och du följer med dig till Tjörby? Heja Pulsson! Född den 16 september 1828 i Östra Tockarp, Örkelljunga socken, norra Åsbo härad. Döms den 11 januari 1847 av häradsrätten i Örby för första resans stöld. Herr Pålsson döms att böta 34 riksdaler då han inte kan betala. Omvända straffet i 10 dagars fängelse på vatten och bröd. Han ska även undergå kyrkoplikt i Örkelljunga kyrka. För andra resans stöld döms Herr Pålsson den 16 maj 1849 att böta 119 riksdaler. Straffet omvandlas till 24 dagars fängelse på vatten och bröd och även kyrkoplikt i Munkeljungby kyrka. På tredje resans stöld döms Per Pålsson den 21 maj 1853 i spö kyrkoplikt. För rånet på kvinnorna på Karlfors döms Per Pålsson, 25 år gammal, att mista livet genom halshuggning. Dödsstraffet omvandlades till livstidsfängelse, vilket kan ses som ett resultat till Oscar den förstes humaniseringsprocess som påverkade fängelsefångarnas straffskala. Han fördes 1853 till Landskrona fängelse och skrevs in som fånge nummer 179. Kittepelle ansågs av fängelseläkaren för att vara klen, så han slapp arbete som krävde kroppsarbete. Han fick lära sig virka, sy och sticka. Benådad från sitt livstidsstraff och lagen om kyrkoplikten hade då avskaffats så att han behövde inte stå kyrkoplikt innan han blev utsläppt. 15 år på fästningen tillsammans med en annan fånge här från Örkelljunga så gick han till bygden och fick reda på att hans mor bodde och var piga i Lemmeshult hos en man som hette Paul Bengtsson som var hemmansägare, det vill säga han ägde sin jordbruksfastighet. Paul hade varit kronofjärdingsman i Landskrona och flyttat till Lemmeshult 12 år tidigare. Per var också tvungen att anmäla sig hos länsman och sen så sökte han arbete. Alltså, genom ett under slipper du från halshuggning, får livstidsfästning, blir utsläppt och ändå går med huvudet hängande som om du blivit av med det. Vad mer kan du begära? Vad mer än att få behålla livet? Ha? Livet har inte varit min vän, så jag tänker inte bli livet. En sup sätter humör i en stackare, det fattar du väl? Ja. Du Kittepelle, du sparar väl några riksdaler på fästningen, eller hur? Jajamän. Man skulle inte kunna få låna lite. Ja. Ja, vad ska du ta vägen nu då?
Jag hade tänkt att jag skulle bo hos min farbror i Lund, men när jag kom dit så hade han dött i svinkopporna. Och sen så blev änkan sjuk i barnsäng och ena barnet fick skäver. Så jag bestämde mig för att dra vidare. Jag hade ingen lust att vara där mitt i det eländet. Alltså man har ju nog med sig själv, eller hur? Så jag... Ja, jag hoppas att min familj tar emot mig. Förra årets sjö, den regnade ju bort och i år har det varit extrem torka. 1860-talet så var det ett par år, 1867 och 68, som var bland de värsta som man känner till i nyare historisk tid. I Norrland så kallas de för storsvagåren, för att det var sen frost på våren, tidig frost på hösten och dåligt med nederbörd, dåligt med sol. Och då blev svälten besvärande i stora delar av Sverige. Och riktig nöd på många ställen, folk åt de mest förfärliga saker. Ja, barkbrödet var nog det lindrigaste. Man hade inte ens någon mjöl att blanda om man fick äta nästa års utsäde, potatis eller spannmål. Så då stod man utan året därpå. Man kunde faktiskt skicka hjälp från Skåne och norrut. Järnvägen hade ju börjat komma, så man kunde faktiskt hjälpa till där uppe, men det var svårt i hela landet. Och ett av resultaten var en ökad emigration just de här åren. Kittepelle får reda på att hans mor Kersti flyttat till hemmansägare Paul Bengtsson i Lämmeshult och han är far till Hanna Pauls dotter. Det är svåra tider. Ja, det är det ju. Allra helst om han har varit för fästning. Ja, nu ska han inte skämmas för dig. För här i huset, här gör vi inte skillnad på folk och folk. Han är välkommen hit. Är det sant att han har suttit på fästning? Ja, det är sant. Men du ska inte döma honom för hårt. Nej. Han har inte haft det så lätt. Nej. Är det snällt om far låter honom sova på högskullet? Det var något jag skulle vilja prata med här nu. Är det ju något fel? Nej, precis tvärtom. Han har ju, lever ju trevligt och ett nyktert liv nu, så jag tänkte fråga om han ville flytta in i stugan. Det är ju plats bredvid lillpojken nu. Tack, det var ett generöst erbjudande. Du är en hedersvärd man, Paul Bengtsson. Se till att sköta ordentligt. Ja, jag kommer inte göra mig besviken. Precis som Timotius sa. När var och en sin syssla sköter, det går en väl i vad en möter. Hanna Pålsdotter föddes 1847 i Ortarps socken utanför Landskrona. Hennes far var Paul Bengtsson och hon hade två syskon, Kristina och Kristian. Modern hette Boel Nilsdotter. Paul, som var kronofjärdingsman, var alltför nitisk för att sätta dit byborna för importerat brännvin från Danmark. Så han blev tvungen att flytta med hela sin familj till Lämmeshult för att undkomma deras vrede. Men han var snäll husboende och lät både Kersti och Kittepelle få en fristad där. Hanna var ju väl inte helt schysst egentligen. Hon hade lite kulturation med Kittepelle tydligen, vad jag kan förstå.
Och sen skaffade sig den här fästmannen senare. Och vid besök i Ängelholm så förlovade de sig, trolovades. Och han köpte någon sorts smycke till henne. Utöver ring så tror de, ja det var någonting, jag kan inte säga vad det var för någonting. Nej. Nej, jag tycker mycket om dig, Per. Alltså, gör det. Ja. Ja, och om Kerstin också naturligtvis. Ja, naturligtvis. Men du kanske vill att jag ska sticka någonting till dig, Anna? Nej. Det är alldeles för mycket. Ja, du och Kerstin, ni behöver ju allt ni kan för att sälja ju. Jo, men skulle ju gärna sticka någonting till dig, Anna, där. Skulle du det? Ja, kanske ett par sockar. Ska ju bli en kall vinter. Jo. Ja, det ska ju det. Men det vore snällt. Fästningen var en man som hade varit i Amerika. Han berättade allt och han lärde mig lite amerikanska också. Jaså? Ja, vad kan du säga då? Jag kan säga I love you. Jaha. I love you. Åh, vad vackert det låter. Vad betyder det? Ja. Det betyder jag mår bra idag. Ja. I love you. Förhållandet mellan Kittepelle och Hanna blir allt intimare. Hanna är sedan tidigare förlovad med en dräng från Varalöv som heter Bengt Johansson. Kittepelle känner till detta förhållandet, men vill slå det ur huvudet. Hans åtrå för Hanna växer sig allt starkare och till farligare uttryck. Såklart var han ju väldigt spännande för Hanna när han kom till Hanna. För Hanna var ju en flicka som har vuxit upp i en trygg miljö. Hennes pappa hade ju varit kronofjärdingsman. Han hade säkert berättat mycket om brottslingar. Men han var också väldigt noga med att säga att när Per får bo hos oss, vi dömer inte honom. Och Pers mamma bodde ju också hos dem och arbetade, så han ville ju inte döma någon. Och jag kan tänka mig då Hanna som är ung, vuxen kvinna på väg in i liksom vuxenlivet, tycker det är oerhört spännande med Per som har kommit undan ett dödsstraff och som då kommer tillbaks till sin bygd. Spännande att ha honom under taket. Så jag kan ju tänka mig jag tror att Hanna blev lite förälskad i Per, men att hon älskade inte honom. Det var en liten förälskelse. Det var spännande. Han hade annat att komma med än vad hon hade upplevt. Han drömde om att emigrera. Sen tror jag samtidigt att hon var rädd för att förneka honom helt. Hon var nog rädd för att han skulle kunna ge sig på hennes familj. Förstår du, Anna, det är den nya världens huvudstad. Det är kejsarstaden. Möjligheternas stad. Där bygger de järnvägar både i luften och under marken. Posthuset och telegrafpalatset. Jag vet inte om man kan titta på. Kineser, människor från Kina. Jo, de har som ett eget kvarter. Vi svenskar, vi får också ett eget kvarter och vi åker dig. Kan man berätta mer? Ja, det är jokarna, de är fina monotop. Ja, de lever på ostbarn och det är mycket fin mat. Sen har de is i allting när de dricker. Kaffe och te och allting. Ja, och så är de väldigt stiliga. De springer runt små pojkar på gatorna som inte tål att se obostade stövlar. Så de putsar alla som de ser som har orena skor. Kvinnor, annars var det vackra kök. Så finns det affärer som
Så det är saker enbart för kvinnor. Men vad ska du livna över på när du är där? Ja, på Wall Street där kan man tjäna ordentligt med bryggvax. Ja, det är deras pengar. Eller så får man sig en fet bit jord. Kan man hem till Åkerlund som en rik man. Ja, det är jorden som fin som man inte får bli oss. Det låter som att du redan har varit där. Nej, men den tiden kom. Följ med mig, Hanna. Örkeljungas emigration var ganska måttlig. På 1860-talet så var det de första åren ingen eller någon enstaka. Men 1868 så är det tre som emigrerar. Och det är en stark ökning jämfört med de tidigare åren. Men 1869 så var det 12. Och det är inte heller någon hisnande siffra, men 1870 så går det ner igen. Under 70-talet så är det mycket få. Sen börjar det så sakta öka med den här allmänna Amerika-emigrationen från framförallt 1880-talet och framåt. Jan Christian Bolson, han var min fars gudfar. Så de bägge familjerna, de umgicks väldigt mycket. Och jag kan ju berätta det så här bredvid, att vi var mycket ofta nere på kaffekalas hos Christian och hans hushållerska som heter Anna Lind. Och han berättade väldigt mycket ofta. Han var ilsken på den där Kittepelle, otroligt. Och det dolde han inte heller. Och det var ju många som pratade om Kittepelle och hans mor Kittan och så där. Men ni vet, det är alltid så att folk de lägger till och drar ifrån och glömmer bort. Och så de historierna är inte så riktigt mycket att lita på alltid. Men det Kristian sa, det tror jag på. Alltså med tanke på de levnadsomständigheter som han hade under sin uppväxt och sitt tidiga vuxna liv, så var han, alltså han försökte vara ordentligt. Ja. Men han ingick ju inte i något samhälle, i ett sammanhang. Han var ju ständigt utanför och föraktad. Och... Jag vet inte riktigt hur jag ska säga det till dig, Per. Jag är ju så väldans glad för att se dig. Men du får inte stanna allt för länge. Vad menar du? Vad gammalt är väl glömt och förlåt? Ja. Jag är ju en ny människa. Ja. Förlåt ett eget, Per. Men glömt är jag rädd att det aldrig blev. Jag har aldrig gjort dig illa mot. Nej. Om det är någon som ska förlåta, är det jag som ska förlåta dig. Du hinner inte Svenne, han vill kasta ut mig. Men det är det som har gjort att jag hamnat här. Du vet att han inte var lätt att tas med. Med tvivl. Skönt att han är ur världen i alla fall. Men som du säger, Per. Det var en stor dag när jag födde dig. Jag var så lycklig för min friske lille påg. Men du ska veta det. Det var inte alltid lätt att vara ogift mor. De där gifta kvinnorna, de hånlog åt mig. När jag försökte tränga mig förbi dem i kyrkan, jag fick sitta längst in på bänkeraden. Så när Sven kom, så blev han min räddning. Ja. Jag vet inte vad jag skulle ha gjort om han hade... Vad vi skulle ha tagit vägen om han hade slängt ut mig och lille Johannes. Jag visste inte heller vad jag skulle ta vägen, mor. Men jag var ju bara ett barn. Gör det ont i hjärtat på mig den kvällen? Jag gör det fortfarande när jag tänker på det. Förlåt mig, Per. Förlåt mig. För dig älskar jag dig. Ja, fast jag är trolovad nu, Per. Säg inte så, Anna. Det är vi som ska gifta oss. Det har du lovat mig. Jag har aldrig lovat någonting.
Ingen ska få säga någonting fult om vår kärlek. Det vågar han nog inte. Min far vet nog allt vad jag är kapabel till. Ja, du får inte göra mor eller far illa. Anna, jag vet att du blir smickrad av Bengts gåv och för att ta glömde din kärlek till mig. Men du... Vi måste älska utan sånt nu, han. Ja, det gör vi inte. När vi kommer till New York, då kan du få såna gåvor. Anna, gråt inte, men du, va? Låt oss säga de amerikanska orden. Jag mår bra idag. I love you. Säg det, Anna. I love you. Jag har varit så lik på hela mitt liv. En sed som ofta förekom norr och söder om Hallandsåsen och angränsande socknar under 1800-talet, det var att skjuta så kallade julasmällare. Man laddade en pistol eller puffra med mycket krut så att smällen skulle bli så kraftig som möjligt. Och så gick man man ur huset och fyrade av. Julasmällarna hörde alltså till förlustelserna, varför det inte fanns någon anledning att fästa särskilt avseende vid Kittepelles önskan att låna en pistol till julafton. Ja, den fick jag låna av minst Petter Bengtsson i Flosor. Han trodde jag var skovaktare från Halland. Så han ville låna mig en bössa. Men sen så såg jag pistolen istället. Självrösta Bengtsson, ju. Han får inte glömma bort och lämna tillbaka den efter jul. Men tar mig egentligen på. Paul, du litar väl på mig? Nu, Paul, jag måste fråga dig någonting och du måste lova att svara mig ärligt. Jag ska göra mitt bästa. Nej, du måste lova mig, Paul. Ja, jag lovar. Hur mycket medel krävs för att få äga handen? Va? Jag älskar vad Anna Paul. Vad menar du med detta? Älskar. Hon är ju trolovad. Det förstår du väl att det går ju inte ihop. Ja, men det är ju inte hennes eget beslut och det vet du. Du kommer få ångra det. Ska jag ångra? Jag har väl inte valt någonting. Jag älskar Anna så mycket att jag vågar mitt liv, Paul. Förstår du inte att Anna har upptänt kärlek hos mig? Ja, då får du försöka släcka den, Logan. För det är jag inte på mögen. Gör nu inte. Ta det nu lugnt. Här står en som kan röra mitt liv. Anna, du ska gifta dig med mig, det var hon lovat. Nej, du ljuger, Per. Jag har bara ett liv. Men jag vågade gärna för Hannas skull. Gör du inte något du ångrar? Jag ångrar aldrig någonting! Hur går det då med din själ? Vem bryr sig om min själ? Lugna ner dig! Vad har du gjort? Så nu är det gjort. Vad har du gjort? Han berättade om det, men det, så att det var ju inte, det var inte någon avhuggna spikar och så i det skottet, utan det var bara förladdningen som rev hål i halsen på henne och det gick igenom ut.
Jag vet inte, för Kristian berättade om det, men det, några sådana där detaljer, det minns jag inte. Det var dock en sak som han aldrig nämnde någonting om. Och det var det att han enligt vad som påstod var tvungen att hacka ett spik och ladda en pistol till Tjitte Pelle. Han nämnde aldrig om det. Utan han sa då att när han hade skjutit första gången så sprang han upp till smedjan i Lämmesult. Och där var väl, vad kunde det vara, 300 meter någonting, 4 kan hända. Och han hade jobbat där ett tag också, i den smedjan som liten pojk. Där skulle han då hugga till sönder och sådana gamla hemmasmidda spik och stoppat i och laddat pistolen där andra gången. Och hans mening var att skjuta Hannas far. Under tiden så gick ju budet runt om i byn. Och fjärdingsmannen i Flåsult, han blev budad också. Han kom ju dit. Och när Tjitte Pelle kom tillbaka så stod han bakom den stora eken i smyg där. Och när Tjitte Pelle smög sig förbi så högg han honom bakifrån. Och började pistolen och näven på honom och tog den. Och vad Kristian berättade, stack upp i luften och tryckte av. Då small skottet av och pistolen exploderade. Den slog sönder av laddningen. Däremot i boken som jag handlar om Hanna och den här tragiska tingen. Där står att han siktar på en dörr i en uteslänga. Och det är möjligt. Jag vet inte vilket. Men Kristian berättade inte någonting om den dörren, han sa. Men det viktiga var att pistolen exploderade. Så det är ingen tvekan om det, utan det är riktigt. Sen undrar jag då om du vet vad som hände när han kom hit. Ja, då kommer han förmodligen hit till straffängelset som idag är Hallands kulturhistoriska museum. Och det ligger då allra högst upp på fästningen och är en ganska isolerad miljö. Och här sitter det ju då några hundratal fångar som är dömda flera gånger. Och bland de grövsta fångarna i Sverige kan man nog säga. Där är några mördare, några dråpare, men väldigt många tjuvar helt enkelt då. Och då kom han hit och installerades och han var mindre arbetsför, sa du va? Det var han när han flyttades över. Och förmodligen... Ja, fast han var ju ändå arbetsför. Ja. Fast de mindre arbetsföra fick... Alltså de som var minst arbetsföra fick ju stanna i Landskrona. Ja. Och då var det precis som du sa, förvaring. Då hade man någon plats de kunde sitta på. De fick mat och de fick... Ja, göra väldigt enkla saker om de kunde. Oskar den första började faktiskt redan som kronprins att intressera sig för humanare tankar inom fångvården, eller det som så småningom blev fångvården. Han skrev på 1830-talet en liten skrift om straff och straffrätt. Och redan 1840-41, alltså innan han ens hade blivit kung, så fattade riksdagen beslut om att man skulle inrätta cellfängelser. Istället för de här stora samlingssalarna, som gemensamhetsfängelserna som man satt innan. Och tanken med det var nog att fången skulle få möjlighet att mera i enrum begrunda vad han hade gjort, samtala med prästen, läsa sin psalmbok eller sin bibel. Men där spelade det förstås in vad den misstänkte personen hade för ställning i samhället också, hur han bedömdes. Den 1 april 1884 förflyttades Tjitte Pelle till Malmö centralfängelse. Fängelset är numera rivet, men låg på samma område som dessa tidigare celler på fängelset Malmöhus. Under åren 1885-1894
ansökte Kittepelle om nåd vid 4 tillfällen och till sist blev han benådad till villkorlig frigivning. Finns det någon skam? Och det finns det ju om man kan känna att man skäms för någonting. Har man inte den förmågan att skämmas så finns det ju ingen skam för den personen. Mm. Men skuld är också väldigt spännande. Alltså, vad Per är, han föds ju med en skuld. Nämligen att hans mamma har legat med en man innan hon gifte sig och mannen bara drog. Så att han föds ju med den här skulden som han får bära med sig i hela sitt liv. Och som folk hela tiden påpekar. Samhället, kyrkan, folk runt omkring i bygden påpekar. Du är oäkta, du bär på en skuld. Och det spelar ingen roll vad han gör. Nej. Han är redan utdömd liksom. Och det tänker jag också att vi många gånger kanske gör idag, just att att vi kan döma ut folk på vem som är deras föräldrar eller släktingar och så. Det är lätt att göra ute på bygden där alla känner alla och alla har bott väldigt länge. Just det. Men vad jag tänkte på också var att när han hade kommit ur fängelset efter det här mordet på Hanna, så levde han enskilt i en liten stuga där han inte träffade någon direkt. Den lilla stugan där jag tror Kersti hade levt förr, jag vet inte riktigt. Nej. Men en liten stuga. Jag tänker också när man flyttar tillbaka till den bygden där man gjort det här dådet, så vet ju alla såklart vem man är. Så att, klart han inte fick några vänner. Nej. Och han sa ju även på sin dödsbädd, tror jag, jag har mördat en duva, jag har mördat en duva, jag har mördat en duva. Så han upprepar ju det hela tiden. Ja. Ja. Och det är också väldigt hemskt. Han såg sig själv kanske, han såg ju sig själv hela tiden som att han ångrade aldrig vad han hade gjort. Men ändå så sa han de här orden. Jag tänker lite grann om Per. Jag tänkte att Per hade aldrig träffat en kvinna som hade varit trevlig mot honom. I princip. Nej. Och då föll han för Hannas oskyldiga existens. Liksom att att hon fanns där och att han fick komma dit där. När jag skrev pjäsen länge sedan, då tänkte jag att han ville döda henne. Men nu är jag mer tveksam. Nu tänker jag mer att han ville gå ut och fixa julasmällare. Han ville vara lite cool, liksom lite tuff kille som kan fixa julasmällare. För han hade ju då fått veta att Hanna var förlovad med någon annan. Så att han behövde göra någonting för att visa att han var karl och han var häftig. Liksom. Och druckit såklart sprit till det då, och så svallar känslorna över och i det här så sköt han och det tog så illa så att hon dog. Men jag tror han lägger liksom skuld på kvinnor, så han rättfärdigar ju detta efteråt på något sätt. Liksom att jag har ju gjort detta för att samhället har byggt mig som det här och kvinnor har gjort mig till det här.
så absolut, jag tror det är en impulsiv handling. Men jag tror ändå att vi alla har på något sätt ett mörker inom oss. Jag får uppfattningen när jag liksom läser pjäsen i alla fall. Att han har ändå, att han har tänkt, precis som du säger, på det här innan. Men det kan man ju bara spekulera om. Det är ju svårt, för det sägs ju också då om att han ska ha sagt att nu har jag skjutit henne, nu kan ingen annan få henne. Ja. Och att det då skulle vara, och då, det vet man ju inte om man faktiskt har sagt, men har han sagt det så kan man ju mer tänka att han har haft tankarna innan. Får inte jag henne så ska inte någon annan få henne heller, och det är väl inte första gången i så fall det skulle hända i världshistorien. Och Sitte Pelle, han var ju ytterst blygsam och tillbakadragen den tiden. Han visste om att om han på något vis skulle börja bråka så skulle han få hela socknen på sig. För du vet, han hade sitt bakom sig. Det var ju så. Men jag vet inte hur länge han bodde på Turebygget. Vi kallade dem så på fattighuset. Det kallas så kommungården där. Men det var ju ett antal år, men han dog där också. Sen blev han begraven i Örkelljunga. Jag tror det blev utanför kyrkogårdsmuren. Så han ligger inte i vigd jord. Jag har mycket svårt att tänka mig något annat. Han var en avfälling, han var en oäkting och hade lika var brottsling i många olika avseenden. Med stöldåt, varsa nu var mordet på Hanna. Så nej, jag tror inte han blev begravd inom på kyrkogården. Och så kom han i Sitte Pelle när han var befriad sista gången. Jag ville be om förlåtelse. Förlåtelse? Förlåtelse? Det är snart 30 år. Så kom han med en bibel han ville skänka till Kristian. Men han tog inte emot den. Per Paulsson! Och jag förlåter honom aldrig säga han. Aldrig. Jag vill inte se din bibel! Jag vill inte att du ska komma hit! Men den bibeln hamnade hos, vill jag minnas, hos Kristians äldsta son som heter Hardin. Per Paulsson slutade sitt oroliga liv 86 år gammal. Den 4 februari 1914, ett halvår innan första världskriget bröt ut. Jag minns att jag såg Sitte Pelle en gång. Det var nere på järnvägsspåret på väg mot stationen. Han bodde på fattighuset Turabygget. Vad jag förstår var han mycket ensam men oberäknelig. Vi var rädda för honom. Han hade ju mördat sin älskade, så jag och dottern vågade inte annat än att gömma oss i skogsbrynet. Nu har Satan äntligen kommit och tagit sitt rov. Var jag någonsin älskad? Någonstans i en annan tid finns det frid på en annan plats där skogor viker i ett annat liv där ingen sviker. I min fantasi finns det stjärnor och magi. I min framtid är det fint.
Chance.